klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt i för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedin värme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara vastu, håll upp och släppa all stress idag. Vastubröder är vi som glöder 100 grader noja.